I kvällgänget med Robert Aschberg i spetsen befinner sig i Sankt Petersburg, det som förr heter Leningrad. Och vi sänder direkt från Grand Hotel Europa. I kväll, Robert Aschberg kommer efter det här. Sportsöndag bjuder på direktsänd engelsk ligafotboll. På sin hemmaplan, Villa Park, spelar Aston Villa mot Leeds United. Den här säsongens starkaste utmanare om titeln. Engelsk ligafotboll. Sportsöndag börjar klockan 14.00 på TV3. Rysslands fönster mot Europa. Välkomna till den stora före detta arbetar- och kommuniststaten Sovjetunionen. Eller det som är kvar av det. Alltså, för er egen skull, säger jag med de här grabbarna, häng med! Tack mina vänner och tack framförallt vårt husband bakom mig som heter Sankt Petersburgs renässansorkester. Kom igen. Ja, ni där hemma är också välkomna. Välkomna heter det till Sankt Petersburg. Det är faktiskt Europas fjärde stad. Hette tidigare Leningrad och är väl mer likt Venedig faktiskt än Stockholm någonsin kommer att bli. Det finns 5 miljoner invånare här och stan byggdes i stort sett i ett svep för snart 300 år sedan av tsaren Peter den Store. Eller om vi ska vara lite kinkiga av hundratusentals livegna som han beordrade. 1 miljon människor dog här under andra världskriget. 900 dagars lång belägring av tyskarna. De har fått lida mycket. Det finns trots det många vackra byggnader kvar. I stan finns också många människor som behållit livsviljan och humorn trots ständigt förtryck och ständigt köande för livets nödtorft. Det är ingen bra shoppingstad alltså. Ja, vi befinner oss i en lokal som är en del av det största svenska investeringen här för närvarande. 700 millar lägger de på att renovera det här hotellet i vars bankettsal vi sitter. Ska bli det flottaste i Sovjet, Grand Hotel Europa. För att förgylla det här ytterligare, mina damer och herrar, så har vi flugit in en känd skönhet, en skandinaviens babushka som heter Elisaveta Granjeman. Det var så dåligt. Jaha. Det räcker, skäm inte bort henne för mycket, fast hon är i främmande land som det heter. Ja, vi kan berätta att den tidigare åsidosatte utrikesministern Edward Shevardnadze idag har återinsatts på sin post. Det var dagens nyhet för oss. Ja. I dagens Sankt Petersburg-tidningar så läser vi bland annat följande. Listan på offren för 30-talets politiska förföljelse som har rehabiliterats är nu uppe i 4400 personer. Det har hållits ett seminarium om privatisering på motorhotellet Olgino. Det här seminariet ordnades av ett företag som heter Business Center och som för övrigt har sitt högkvarter i ett av kommunistpartiets gamla palats. Milisen sköt sönder hjulen på en bil på Nalchnaya-gatan för att stoppa två soldater som rymt från sin förläggning och hemma hos en kooperativ företagare på Santiago de Chile-gatan har polisen beslagtagit en tysk automatkarbin. Sånt är livet i den här stan. Vi ska ta och titta lite på det på band tillsammans med Petersburg-kännaren, författaren och min gode vän Stefan Lindgren. Så tog jag en promenad på paradgatan Nevskij prospekt häromdagen. Varsågod, rulla bandet.
Nevskij prospekt är 4,6 kilometer lång. I ena ändan stod Peter den Stora. Han var faktiskt 204 centimeter hög, den mannen. Nygifta kommer av tradition och lägger blommor i den här stenen han står på. Ormen under statyn, som ni kanske inte såg, symboliserar svensken. Den blå skylten på vänster sida kommer från belägringen. Regeln var då att man inte skulle gå på den där sidan gatan, för där kom granatskärvor fallande hela tiden från tyskarnas artilleri. Här promenerar vi in på litteraturcaféet, där litterära storheter som Pushkin, Dostojevskij och andra druckit kaffe och ätit bakelser. Det var härligt att sitta där och få insupa den atmosfären tillsammans med de övriga dollarturisterna. Gatumålare är tillåtna sedan en tid tillbaka på gatan. Och en bit nedanför när den här kommersen pågår så ligger telegrafhuset som ritades av svensken Fredrik Lidvall. Där har de ställt in såna här maskiner nu. De är ombyggda i Sverige för att passa den nya inställningen. Här har vi en kille som vann en månadslön. Där är fasaden på den. Dårarnas skepp, här satt revolutionsförfattarna samlade, och här har vi Svenska kyrkan som numera är boxningslokal. Här tränas några yrkesskolepojkar. En del andra kyrkor rustas upp. Här har vi en gatorkester känd från TV3. Och det köjas överallt. Just här är det en brödaffär. Det är trångt på bussarna också. Men den hågade kan ju lyssna på gatorkestern, känd från TV3. Här är det lilla som finns kvar av den här fria väggtavlan. Allt tillåts inte där. Här är en känd gatorkester. Känd från TV3 alltså. Kan vi säga numera. De här spelar gratis för att få in pengar för att rusta upp de gamla fina husen här i Leningrad. Det är därför de kallar sig renässansorkestern. Och så finns det en annan. Den här mannen dansar lambada. Trots eländet, alltså kan man i alla fall säga på sätt och vis att Petersburg dansar och ler. Tillbaka, och gatan heter Nevskij prospekt. Det är bara den gatan som gäller för Petersburg. Nu ska vi ta in vår första gäst. Det är en man som är, åtminstone i Sovjet, mest kände svensken. Det är före detta hockeyspelaren, numera golfaren och affärsmannen Sven Tumba. Välkommen upp. Ja, det får du, men sen är det fullt. Du
Sitt ner nu, ska du få en mikrofon på. Krångla inte nu, sitt ner bara. Det är rent och fint på golvet. Ja, och så sitt ner. Nej men sitt ner, ingen hör vad du säger förrän du har fått en mikrofon på. Så jävla het på gröten. Vänta lite, vänta lite. Ja, nu får du säga. Привет! Доброй ночи, русские друзья и подруги. Как дела? Хорошо! Хорошо, ja. Och så till mina norska gutter och piger och vi i Hardangervind vidare och i Drammen och i Norge och Holmenkollen. Husker du när jag invigde den där ishockeyn? Gjorde han fint. Det är jag som är programledare. Sitt ner nu för fan. Ja. Och så svenskar. Och så ja. Alldeles svenskar. Ja, det är bra. Du vet bara svenska i publiken här. Den ryskan var säkert väl menad. Det är väldigt det få. Det var inte stort bättre med det norska alltså. Ja, det var ganska god. Jordal Amfi. Jordal Amfi menar jag. Ja, ja. Vi kommer till språket. När var det här första gången? I Moskva. Ja. 1953. I Moskva, och då såg jag, det har inte ni sett, det lovar jag, men jag såg både Stalin och Lenin i mänsklighet, bägge två. Skägga var de då. Ja, ja. De säger att skägg är sånt som växer en liten stund efter att man har dött. Har du hört det någon gång? Jag har hört, det vet jag, det gjorde på Lenin. Jaha. Ja, ja. Hörru du, hur går det med språket då? Den här ramsan har lärt utan till, har du inte lärt dig bättre? Pluggan hela eftermiddagen. Sen... Du har gjort det? Ja, nej, jag kan, man kan äta annat ord, men det är marigt, så det är svårt. Men man har ju folk som översätter och folk som hänger med hela tiden. Hur kom du på att du skulle bygga en golfklubb på en soptipp? Ja, det är en enda, det finns inga andra idioter än jag som kan göra en sån grej. Nej. Ja, vad fanns det på soptippen innan du började? Det fanns allting som inte gick att använda, om man säger så. Du vet, det kunde finnas ett badkar. Om det var lite emalj kvar så hade de tagit emaljen. Då fanns det som de kunde använda. En liten plankbit fanns inte att hitta. Och det var, man kunde slå ihjäl som man gick där och lite, det var hur läskigt som helst. Folk ramlade ner. Jag tycker det är jävla läskigt att gå på golfbanor jämt för att man kan ju få en kula i pallet. Ja. Eller en kulboll. Vet du vad, Robin, nu ska jag berätta vad som hände här. När vi har kört det lite längre fram och spelat ett tag. Ja. Det är svensk gäng som var spelade i Moskva på den där golfbanan. Vänta, vi tittar på hur det ser ut där. Ja, men jag ska inte berätta en rolig historia. Jo, får just det. Men det här kallas för att vi ska hålla folk, liksom hålla kittlingen kvar så att folk byter kanal. Påminn mig sen då. Ja, det ska jag göra. Jag vet att du glöms. Vi tittar på hur det ser ut på golfklubben. Det börjar med att det är den riktiga James Bond och du på bandet och där är musik. Sen får du presentera gubbarna en efter en. Varsågod, rulla bandet. Ska jag snacka till dig där? Ja, det är bara att snacka. Alltså, Connery. Och det där är den där häftiga liran som dansar där. Ja. Så mycket fint. Vem är det här då? Det här är... Ja, han är partichef där borta. Och han det här är kardinal. Ja, kardinal heter Petrivin. Och där är Yashin, han är hedersmedlem. Han dog tyvärr. Och det är borgmästaren. Före detta borgmästaren. Det är Anatoly Kovaljov som är... De går åt, borgmästaren. Ja, sen var det Pelé och Tyson. Det var där Tyson stod upp. Och Thunborg. Anders Thunborg. Ja. Och där ser ni Tyson. Så där ser det ut på golfbanan. Tarasov. Och där har vi vad heter den fina Tretjak, målvakten. Ja, ja. Fesov. Ja. Golfklädd. Ja då. Och där har vi en... Är han brorsa med Roman? Han är syster till honom. Jag vet inte, något liknande. Och sen har vi... Nej, det är inga fler. Vi orkar inte se på det där bandet. Ja. Tack för det. Tack. Jag har redan lärt att man ska applådera. Men det var man ska applådera allt man själv säger. Så på partikongressen. Hörru du, är det gångbart med rubel på din golfklubb där? Nej, vi har ju så här. Vi kör en slags, ska vi säga, Robin Hood-verksamhet. Vi har alltså företag från västvärlden. Hela västvärlden är 17 länder. Kan man handla med rubel? Njet. Okej. Okay. Det var det jag undrar. Vad är det för folk som har råd då? Det blir bara maffia och regering och sånt. Nej. Vi har alltså företag som köper in sig medlemskap. Dyra medlemskap, $20,000 för deras företag. Och alla ryssar går gratis. Det är den enda möjligheten att få igenom det här. Och då har vi börjar med 20 unga ryssar. Nu har vi 250 och nu står de på kö. Alla vill lira golv och de är gratis. För de får peggar och bollar. Och hela peggar är de där pinnarna man ställer bollen på.
Bollar, klubbor, sponsrats från hela världen. Alla vill ha med ryssarna. Får de ruttiga brallor också? Ja, ja, det har vi också. Måste man muta folk mycket då för att bygga golfbanan? Här mutas ingenting. Här snackar man kärlek med dem. Jag säger till mina jobbare när vi byggde banan. Grabbar, nu gör vi ett lag av det här. Vi bygger upp ett lagarbete. Det går inte... Ja, men det är två skilda människor. Jag vill ha allting gjort igår. Vänta, du har aldrig behövt muta någon. Säkert? Ja. Jag har bara behövt muta hem min fru hemma ibland, men det är en annan. Nej, men, ja, men hon bygger inte golf. Det kanske hon gör, det vet jag inte. Men du har aldrig någonsin mutat någon när du har byggt den här golfbanan, behövs göra det. Om man säger, beror, jag heter Sven Tumba. På hedersord, jag har aldrig mutat någon när jag har... Då har jag mutat på det viset, om du kallar det för mutat, till exempel att en av mina killar som kör den där maskinen. De har traktorer, vet du, som var från 1920-talet som vi hade på golfbanan. Ja. De fick sparka igång dem på morgonen, de gick inte igång. Men man kan ju inte funka. Muta en gammal traktor jo, i alla efteråt. Fall. Efteråt. Då blir det här, har ni en pava, jag har lite latcho ikväll. Ja, men det är ingen mutning, men det kan ju vara en liten... Men de här fina killarna som du fick dit där, så de går inte på... inga utländska konton och sånt där. Nej. Säkert? Ja, 100%. Kör ni med såna här spapshjälmar fortfarande? Det finns ju en annan, men de andra hjälper mig inte på golfbanan. Det kanske man skulle ha. Ja, just det. Var den historien jag glömde på mig? Ja, visst, ja, historien före. Ja, det var så här att jag hade svenskar som lirade. Och på sista hålet, det är på en ö framför klubbhuset. Ja. Och vet du, vi har haft problem. Alltså, det är frustrerande det jag har hållit på med. Alltså, det är alldeles hemskt de här 4-5 åren. Det var jobbigt. De som vallar hundarna. Hundarna springer ner vid dammarna. De springer på grinerna och de skiter ner där. Och så... fiskare som sitter i dammen. Håller du på med historien eller berättar den? Jag måste komma över den vägen. Ja. Och så fiskar de i dammarna där och springer massa unga på banan. Och det är ju livsfarligt för de där bollarna. Men man skickar varning. Bollarna och då sitter en kille på en ö. Ja, visst, men det sitter en kille på en ö, den där ön. Och en svensk kille som heter Bosse Salning nere från Linköping. Han får en boll. Luring som kommer upp, studsar i marken, träffar killen i roten. Rätt upp här, pang. Mm. Och han blir förtvivlad killen. Så jag går fram till killen och säger, här har du $5. Så lämnar han $5 till den där unga killen, vet du, som då tackade och tyckte det var trevligt. En halvtimme senare satt det 15 killar och väntade på bollar för i roten. Vet du. Ja, jag förstår det. Det är en inkomst, vet du, som är... Du, får jag fråga en annan? Ja, jag förstår det. En inkomst. Jag hoppas att de slipper tjäna mer pengar på det sättet. Du, hur är det med Sovjetunionen nu? Den ena dagen så säger de att det finns... Andra dagen så bryter sig den ena efter den andra republiken ur. Ska vi kunna bena upp det här lite grann? Ja, jag har ju känt dem sedan i början. Alla har haft kompisar i alla läger. Och en av mina absolut bästa polare sedan 40 år tillbaka, Tarasov. Mm. Han är ju en sån här ideologisk kommunist. Och han dunkade mig alltid under alla år i ryggen och sa så här: hej på dig, kapitalist. Och så jag dunkade honom i ryggen. Vi kramar om varandra. Vi har vänskap genom åren, han och jag. Ja. Och det tycker jag är en... Men ja, du svarar inte på frågan om Sovjetunionen. Men vi tar en annan grej då. Det kanske inte går att bena upp så jävla snabbt. Här är ett brev från en kille som heter Boris Pankin. Han var utrikesminister men fick dojan idag. Fick han dojan idag? Ja, Shevardnadze är återinsatt. Han var också ambassadör i Stockholm förut. Jag är mycket stolt, ska jag vara med om det historiska projektet Tumba Golf och så vidare. Som jag och Sven Tumba själva startade 1987 på Sovjetambassaden i Stockholm. Är han delägare i det? Nej, men han var med och byggde upp det. Det är många procedurer innan man kommer till... Man åker inte bara ut och börjar gräva här i marken, utan man måste planera... Vem äger klubben? Den ägs av Joint Venture. Jaha, det är så det sättet de gör affärer på. Hur är det med Jeltsin då? Ja, han har också varit där och slagit bollar och varit med vid invigningen. Träffar han bollarna någon gång? Ja, han höll på och hacka vid invigningen. När vi invigde själva öppningen av banan 1994 sommaren, då stod han ute på ön och slog bollar och dunkade ner bollen efter andra misshandeln. Men så fick han över en boll över hela vattnet och då blev det jätteapplåder. Fick han ner någon över vattnet? Över vattnet, direkt. Ja, han var aldrig lirat, men han fick tag i klubban, höll det riktigt. Han har ett finger fattat sig på ena tum. Ändå kan man spela. Du var ju Mona nu för tiden. Ja, hon, alltså frugan. Hon är längtat efter mig förmodligen, som vanligt. För när vår reporter här, Lasse, han frågade vad var det så sen. Ja, hon spelar golf någon gång, men sen gör hon en massa annat skit. Vad är det för något? Så är det så? Ja. Vinkar till Mona. Hon bäddar min säng. Ja, det förstår jag att det är ett skitjobb. Det förstår jag. Jaha, hörni.
Det börjar bli dags för lite hederlig kapitalistpropaganda. Vi är strax tillbaka. Ni hänger med. För att ditt hår ska få samma volym som du är van vid från salongen har Brown utvecklat en kraftfull hårtork med en helt ny soft styler där de unika små munstyckena försiktigt torkar och formar ditt hår inifrån och ut och bygger på så sätt upp en vacker och hållbar volym precis på samma sätt som proffsen gör. Typiskt Brown. God dag, god dag. Vil de vide, hvordan man klarer vemmelige pletter som dem her? Det ved jeg allerede. Nej, nej. Den slags pletter kræver det komplette vaskesystem med både pletfjerner og pulver. Eller den her nye bold? Ah, den lille tud kan da ikke forbehandle. Nå, ikke. Nej, stop, stop. Den tud. Make-up skal sprays. Og nej, nej, åh nej. Farvelade skal der i blød sættes. Det lyder da enormt besværligt. Samme bold til både forbehandling og vask. Kan dit vaskesystem måske slå det her, hva'? Jeg er færdig som sælger. Flytande Ariel og den nye tvättbollen. Genvägen til renare tvätt. Katter, det er sköna typer. Egensinniga, men sköna. Ta det med maten til eksempel. Viska ska det vara förstås. Men en dag, då vill han ha kyckling. Och ingenting annat. Och nästa dag, då har det plötsligt oxragut som gällde. Och idag kanske favoriten heter tonfisk. Så nu låter jag Grålle välja själv. Vad vill du ha idag då, Grålle? Åh nej! Inte specialblandning nu igen! Viskas. Om katten själv får välja. Och nu finns Wettex också på 1,5 meters rulle. Klipp till den storlek du behöver. En Wettex kan du använda om och om och om igen. Wettex, torrt och rent i ett svep. Välkommen till Coffee Corner. Ja, Hugins nya kaffebryggare heter så för den passar i hörnet. Och den brygger gott kaffe. Hur då? Jo, genom att ha högbrydd temperatur på vattnet. 1100 watts effekt och så vattenströmningsreglering för absolut bästa arom. Svängbara filterhållare ser du här och som flottör sen visar nivån på hur mycket du häller i bryggaren. Droppspärr naturligtvis på Hugins Coffee Corner. Just nu 275 kronor. 100 kronor rabatt på Domus Pub och Konsum. Ställ den i hörnet. Brygg gott kaffe. Med Vim Universal får du skinande rena fönster, speglar och tv-skärmar. Visst syns färgerna klarare nu? Ja, hej och välkomna. Nu ska vi visa en ny fax. Canon Fax 170. Och det är en fantastisk liten maskin. Man kan till exempel faxa text och bilder blandat med samma utomordentliga kvalitet. Denna telefon, telefonsvarare, kopiator, till och med personsökare. Och den här faxen för vanligt folk, den kostar bara 79 500 kronor. Nej men stopp nu Erik, 79... 7 950 kronor. 7 950? Ja, plus moms. För allt det här? Ja visst. Otroligt. Han lämnade CIA för att söka rättvisan. This is a game for adults only. Han är stenhård. Med en känslig själ. Han är Robert McCall, torsdag klockan 23 på TV3. Jeg skriker vel, sånn, bravo! Ja, ja, det er liksom når man synes noe er bra, i stedet for å høre på alt det der pratet deres. Jeg får jo ikke sagt et ord. Nei. Hamner på efterkjelken. Kan jeg heller glede meg over musikken? Vi får hit en gjest som en liten sleng i kjeften, og da tystner grannemann.
Ja, så är det välkomna tillbaka ni där hemma också. Jag ska saxa lite mer ur dagens Sankt Petersburg-tidningar. Det står 820 000 människor i bostadskön här. Konsumentpriserna stiger med ungefär 100% om året. Lägenheterna kommer snart att kosta ungefär 300 rubel i månaden i hyra. Många pensionärer har bara 180 rubel att leva av i månaden. Det fattas 400 000 kubikmeter renat vatten om dagen. Och igår grundades partiet Den folkligt sociala rörelsen. Ännu ett i raden av hundratals partier. På det här partiets program står kampen mot, som det heter, judar och frimurare. Fyra män greps igår efter ett inbrott i en butik vid Ovbodnjekanalen. De hade stulit 3 videoapparater, 14 skinnjackor och diverse parfymer. När de här männen greps så sa de att de var på väg ut på en fisketur. Ja, nu tar sig folk fram i den här stan då. Ja, de flesta åker buss, det såg ni på bild förut. Det kan vara jävligt trångt där. Men det finns faktiskt andra sätt att ta sig fram. Vår teknikreporter Gert Fylking ska berätta. Varsågod, rulla bandet. Ja, jag är väldigt intresserad av bilar, så därför tänkte jag passa på här i Sankt Petersburg att ta tempen på den ryska bilparken. Allt sedan ryssarna uppfann automatchoken 1934 har utvecklingen bara gått rakt fram. Det finns inte så många bilar, men det finns däremot väldigt mycket att titta på. Vägunderhållet är väl inte det allra bästa. Det är lite gropigt och dant. Men å andra sidan så är väl vägmaskinerna inte heller så mycket att hurra för. Det blir väldigt mycket punkteringar. Men de här killarna med sina genomgjutna däck, de tar sig nog fram. Det är väldigt fina vägmärken tycker jag. Upplysta. Och det är bra, för på natten är det mörkt. Men är det meningen att man ska springa över gatan? För bilentusiasten så är Sankt Petersburgs gator rena guldgruvan. Alla bilar både ser ut och är gamla. Man behöver inte parkera som här på gatan. Det finns ju garage. Ja, ibland är man tvungen att laga bilen, som här på gatan. Kolla, tändstiftet, vilken gnista. Eller också lämnar man in den på verkstad. Och så är det här med den statliga bilbesiktningen vartannat år. Här kommer nu en bil som stannar vid stopp. Det är mycket som ska kollas. Oljan till exempel. Bromsvätskan. Här ser vi att både hel- och halvljus är funktionsdugligt. Och nu ska vi ner i gropen och titta på underredet. Här känner vi lite på framvagnen, och där var också någonting som var bra. Den här maskinen kollar man toe in, toe out och chamber med. Det blir väldigt mycket pappersexercis innan allt är klart. Men testprotokollet fylls i här i alla fall. Och sen är det dags för stämpeln. Och den lyckliga ägaren får sitt märke att fästa i vindrutan. Se där, där sitter det nu i Volgan. Ja, där är Gert Fylking på flygande bilbesiktning ute på Sankt Petersburgs gator direkt för ikväll. Nu åter till studion, och varsågod Robert. Jaha, det är bra. Jag försökte lära Gert flera gånger att det heter camber, inte chamber. Det är ju ingen jävel som ställer in framvagnar som vet vad det är. Nu ska jag i alla fall tala om tittarsiffror i tv. Det finns några grabbar som heter Claes Elfsberg och Ragnar Dahlberg. Vad heter de i Norge, granneman? Ja, det är för sig, ja, de som har programmen med... Ja, nyhets, såna där ankare som det kallas. Ja, de heter allt möjligt. De... Det är inget att lägga på minne. Vad heter de andra? Lönning, de där nya... Ja, Per Ståhl Lönning och Marit Kristensen. Hon var förresten i Sovjet här i flera år. Kan vara en av våra bästa nyhetsreportrar. Det är nämligen så att de här människorna har ju faktiskt ibland flera miljoner tittare. I Sovjet framstår de dock som de småhandlare de är. TV-nyheterna klockan 21.00 här, mina vänner, har 150 miljoner tittare. Och vi har tagit hit de två stjärnorna som presenterar de här nyheterna. Välkomna in Dmitri Kiseljov och Tatjana Mitkova.
innan vi börjar prata med de här ryska vännerna så ska de få på sig de mikrofoner. Vi fick inte ta med såna här trådlösa till det här landet. God kväll, Elisabeth. Vi är två från Norge, inte sant? Här. Du hörde att du snackar norsk? Ja, lite grann. Ja, när lärde du dig det? Ja, då är det Leningrad universitet och så är jag i Sankt Petersburg. Ja, det är det som slog mig. Jag tänkte att han snackar norsk. Jag har lärt det för länge sedan. Dimitri snackar alltså flytande norska för de är så lite. Ja, vad hade du tänkt att bli spion eller ett land? Ja, ja, men jag har aldrig varit spion för första gången besökte jag Norge ett år sedan och jag kunde inte kryssa gräns på grund av särskilt trekker av det sovjetiska systemet och jag kunde inte bli spion. Och, nej, jag vet inte, men vi har ju haft någon norrmän som har varit spioner här och vet du, så det, jag lurer på om det var en utveckling. Svenskar också, vi har kvar några kan jag säga. Berling lär inte dyka upp i det här programmet i alla fall. Tänk om man gjorde det, det skulle vara en bra grej för tittarsiffror för övrigt. Jaha, Tatjana talar bara engelska, vi försöker komma in med någon stickfråga. Det är inte så bara, hon talar förstås ryska också, säkert massa andra. Får jag fråga första gången, vad är det för fel på Boris Panken? Eftersom han fick sparken idag. Är Boris Panken sparkad idag? Shevardnadze i alla fall utrikesminister säger Associated Press att TASS merely announced. Att Boris Panken är sparkad idag? Nej, men om ni inte har börjat med två utrikesministrar. Nej. Så utgår vi ifrån att han har fått dojan. Det är helt omöjligt tror jag att Boris Panken var blivit den enaste sovjetiska ambassadör som var med Gorbachev under putschen och han är under kuppen ja. Under kuppen ja. Han är mycket berömd i Sovjetunionen och han har blivit kanske uppgraderad. Ja, kanske det. Är bättre än utrikesminister? Ja, vad kan man bli om man vad kan man bli som är finare än utrikesminister? Ja. Vet jag inte. Ja, man kan få vila sig på landet. Vi behöver inte spekulera mer. Vi behöver inte spekulera mer. Hur gick det till när du fick sparken i vintras eller när ni fick sparken? Ja, det var på TV och det var Kravchenko som ledet sovjetisk fjernsyn. Han var representant som av Gorbachev som han sa jag är kommit till fjernsyn som uppfyller Gorbachevs vilja sa han, men och han sparkade oss, Tatjana och mig. Varför det? Vi vill fortälla om äkta nyheter om Litauen, om Latvia, om kupp där, om blod där. Det var efter dödsskjutningarna i Riga alltså? Ja. Strax efter det första dräpte i Riga fick vi sparken därpå. För ni ville läsa upp det och han ville inte ha med det. Hans ville. Nej, han ville inte. Alltså dåvarande TV-chefen. Ja. Ni vägrade egentligen va? Ja. Han ville inte att vi skulle fortälla om detta. Finns det många nyhetsjournalister med kurage? Vi kan fråga Tatjana också. Are there many TV or other journalists that are courageous in the Soviet Union today? Or are there but a few? Är det bara några stycken modiga? But you see two of them. Jag ser två av dem. Jag hoppas det finns några till. I think that we have some. Okay. Ja, men du vet, bara vi två fick sparken där på denna tiden. Mm. Nästan alla våra kollegor fortsatt att arbeta samman med Kravchenko och samman med regimen. Ja, de gjorde det. De stannade kvar och spelade med alltså era kollegor. Men ni hoppade av. Den kvällen när ni hoppade av så var det första gången i Sovjets historia, eller åtminstone TV-historia, som det inte kom nyheter på kvällen. Nej, det var under dessa Riga begivenheter och sovjetisk första kanal TV-fjernsyn blev utan nyheter i hela tatt. För jag nektet att gå ut och gå utan detta nyhet om det första dräpte i Riga.
Det var lite härligt att se att det inte blev några nyheter den gången. Ja. Kan jag få lov att komma med några spörsmål? Ja. Tatjana, I would like very much to know how your working position is with your friend here. Mine is very difficult sometimes. Nu får jag grannen med mig. Yes, because, you know, you just had an example on it. He just cut me off like that. Is that the same with you? Mm-hmm. May you speak out when you want to speak out about things, or is he asking you to shut up like that? Even now? Now, I mean, when you work. Oh, now? We work now. So things are changes in the Soviet Union, you see. No, what I mean is now, if you, our friend here, Kiselov, ja, Dmitri. Is he, how is he treating you? Ska bara översätta lite på svenska, grann. Granneman, jag hjälper dig nu, Elisabeth. Ja, hjälp. Granneman undrar om Tatjana blir avbruten lika mycket som hon blir. She's asking if... Sättet att behandla svenska på. You mean, may I say what I want every minute when I'm working? Yes? Yeah. You mean that? Yes. Yes. I want to say what I want about everything. Yeah, about everything. I know, but he's now. Cutting me off all no the time. Problem at all. Nu får jag nästan tacka dig för kaffet här så vi kan gå vidare. Jag tänkte höra om de här kuppledarna, the leaders of the coup. When will they hang or be shot or executed or whatever? Det vet jag inte, men när ska de avrättas? Jag tror att människor i Sovjetunionen vill drepa dem. Men du vet att de har många goda advokater. Och de kan löslatas också för det om 2-3 månader. What do you think? Do they have to do they have to be executed? The leaders of the coup, jag ställer samma fråga här. Måste de dö? Ты лучше скажи по-норвежски. В таких случаях у нас говорят, что всё решит суд. Ja, det är de som ska bestämma och hen vill inte... Nej, vill inte föregripa utredningen som det heter. Den är helt professionell. Ja, mycket professionell, mycket mer professionell än du som sa att folket vill dräpa dem. Jaha. Vem blir ny president i Sovjet? Jag tror att Sovjetunionen, det finns icke Sovjet nu. Vem blir ny president i det som är kvar av den här lösa unionen? Ja, men jag tror att vi tränger icke president, Sovjetunions president, för vi har icke Sovjetunionen. Vi har flera självständiga republiker och Gorbachev är det första och det sista president här i en sjättedel av världen. Sen kommer republikernas president att bli viktigare. Ja. Hur mycket tjänar ni i månaden? How much do you earn every month? Omtrent 1000 rubles. In dollars or in rubles? Well, I thought the currency in this country was rubles. Jag trodde att man använde rubler. Ja, men vänta lite. 1100 rubler per månad. Men nå rubel, nå en dollar kostar nästan 80 rubler. Det vill säga vi tjänar 80 dollar. 80 dollar i månaden. Får jag titta på den här? Så bara titta på den här slutsen. Det här är sidan, mina vänner. Den här kostar... Den här jävla slutsen kostar 80 dollar. Du går omkring med en månadslön runt halsen, vet du det? Men... det är en resultat av frilansarbete. Där vi blev sparket så började jag att arbeta som frilanser. Och jag har lagit flera filmer samman med västliga kampanjer. Till exempel 100 dag av Jeltsin, ekologisk film som blev visst i Norge och jag hoppas det. Där var det lite bättre pengar att hämta. Ja. Nu kan jag berätta. Och där gick du och köpte slips. Hörrni, jag har en nyhet. Flash som det heter. Lyssna nu journalisterna. Flash som det heter. Punkin blir ambassadör i London.
det var väl ett fint jobb, Tumba. Det är ett av bättre. Mm-hmm. Man blir inte klok på den här... Boris Pankin will be ambassador in London. Mm. Come to this show and you'll have news all the time. Kom hit så här haglare nyheter. Vad har du för norskt favoritprogram på tv? Tittar du på Ragnar Otnes i Lyckohjulet? Norska programmet? Ja. Det är lördagen kanske. Lördagen? Ja. Tittar du inte på Ragnar i Lyckohjulet? Grannemans favorit. Ja, det är hennes favorit. Ja. Det var något av det värsta när jag kom hit. Och så var jag så heldig att det var en TV på det rummet vi fick. Aha. Och där slog jag på den och det första som mötte mig det var Ragnar Otnes med Lyckohjulet. Då tänkte jag, herregud, ska det bli sån i Sovjet, tänkte jag, något så grusigt. Får jag fråga? Ja. Jag har en överraskning åt dig, granne, men de kör redan Lyckohjulet här. Du får hänga med lite grann. Sista frågan innan vi ska gå och ta lite ekonomi. Ni får gärna sitta kvar. Bor du kvar hemma hos mamma? Ja, kör en gång till. Bor du kvar hemma hos mamma? Ja. Ja. Hos mamma och pappa, ja. För är det så svårt att få lägenhet trots frilansarbetet? Ja. Nu är det någon som liker att bo hemma hos brorfaren sin nu, vet du. Ja. Fast det är inte dina barn. Va? Nej, men jag har bott länge nog. Ja, ja. Ja, det är sant. Robert, får jag fråga bara? Ja, kort. Vi ska visa en grej här. Ja. Jo, vilket system är det här i nu resten av Sovjet? Är det borgerligt? För att ni har tagit bort alla bitar. Ni har tagit bort leninismen, marxismen, rubbet är bortplockat. Dimitri är inte skyldig. Nej, men, ja, det är helt omöjligt att se. För det är faren min... samlar olika namn av socialismer som finns här i landet. Jag har ett svar på den frågan också. Det jag blir så förvånad. 50 olika namn av socialismen i hans kollektion. Det tog bort det. Hörrni, jag har ett svar på frågan. Det är nämligen så att det finns ett paradis för finansvalpar här och det säger ju någonting om att det finns någon antydan till kapitalism i alla fall. Det har funnits börser i Sankt Petersburg i 2 månader. De har varit stängda i 70 år tidigare. 300 mäklare jobbar där. Störst sug just nu är det efter Lada-fabrikens bilen, alltså deras aktier, och lastbilsfabriken Kamaz. Det har varit en dålig dag idag, kan jag säga, på börsen. Vi besökte den största börsen idag. Mäklarna där har lärt sig yrket genom att studera gammal ekonomisk litteratur från tiden före 1917. Så här går det till. Varsågod, rulla bandet. Sankt Petersburg-börsen öppnade förra året, men riktig handel har bara pågått 2 månader. 300 mäklare har betalat 350 000 rubler för att få komma in och handla aktier och varor som kan vara allt från noshörningsskinn till traktorer. Vi frågade några om vad de har handlat med idag. It's 1 million. Jag har sålt ansiktskräm för 1 300 000 rubler. Jag har sålt bilkylare och köpt trä till möbler. Jag har köpt tyska minitraktorer för 35 000 rubler. 70% av omsättningen kommer från varuhandel, men en aktiehandel finns förstås också. Man kan köpa industri- och bankaktier i 5-6 bolag. Kurserna ligger i princip still just nu, men tendensen är att bil- och lastbilsaktierna är på väg upp. The prices for goods are increasing very quickly and the prices for shares are increasing but not so quickly. What would you recommend to buy? Is it banks or is it industrial shares today? I will say industrial shares, in spite of the fact that the prices for bank shares are rising in price, their prices are rising. Because I will say that future is, or let's say, will be based on industrial production anyway. Sankt Petersburg-börsen hoppas nu kunna flytta tillbaka till det gamla pampiga börshuset på Pushkin-torget där den låg 1917. Då var Sankt Petersburg ett av Europas ekonomiska centrum. Borgmästare Sabchak har själv lovat att flyttningen ska bli av och att en ny blomstringstid ska komma. Jaha. Tack för det. Tackar. Vi ska få en blixtsnabb börsrapport här idag. Omsattes varor på den här börsen för 4,5 miljoner rubel. Den största affären var när 200 kilo aluminium såldes för 3,3 miljoner rubel. 100 skrivmaskiner gick för 350 000 rubel. 2000 italienska shampooflaskor för 120 000. Dagens lägsta utrop var, var en översättningsutrustning för 25 000 rubel. Vi är strax tillbaka. Ni hänger med.
Den unika stryksulan på nya Brown Safir är praktiskt taget omöjlig att förstöra. Så den kommer alltid att glida som ny, oavsett vad du stryker. Nya Brown Safir. Finns det något bättre strykjärn? Pröva något nytt. Pröva KitKat. Kex inbäddade i tjock, härlig mjölkchoklad. Have a break. Have a KitKat. Samlingsplatta California Dreaming, låtarna du inte kan vara utan, med grupper som Beach Boys, Jan and Dean, The Arches, Mamas and Papas. California Dreaming finns där skivor och kassetter säljs. Sensor från Gillette, den enda rakhyvel som kan känna av och anpassa sig till vad just ditt ansikte behöver. Sensorbladen är upphängda på känsliga fjädrar för att känna av och var för sig anpassa sig till ditt ansikte. Den närmaste, säkraste och skönaste Gillette-sensor. Tillsammans med den sköna känslan hos Gillette Gel. Rakningen för män som väljer rätt. Lagar god mat med Blåvitt, så handla Blåvitt till ständigt lågt pris i Konsum. Nu kommer han igen. Jag undrar hur många av hans garagedörrar försäkringsbolag har betalt. För mig höjer de bara premierna. Nej, nu byter jag bolag. Välkommen till Dial. Dial för dig som vill sänka försäkringspremierna. Vi spar genom att bara finnas i telefon. Du spar genom normal försiktighet. Ring 020 220 220. Dial. För folk som öppnar sina garagedörrar. Finns det fläckar ditt tvättmedel inte klarar av? När jag spillde matolja på blusen så visste jag att den var förstörd. Faktum är att de flesta tvättmedel inte klarar av fläckar som matolja och smör. Åh, vad irriterande! Därför har vi gjort Ariel Ultra ännu bättre. Med en totalt ny tvättteknologi tränger den andra generationen Ariel Ultra nu igenom fettfläckar och löser dem helt. Det klarar av gräs, kaffe och nu till och med fettfläckar! Ja, titta. Kläder med fettfläckar som den här, som förut bara blev rena på ytan, blir nu äntligen ultrarena. Inte bara rent, men ultrarent. Rumpan. Brösten. Under fötterna. Visst har du också delar av kroppen som är lika känsliga som ditt ansikte? Därför har nya LDB tagit teknologin från de mest avancerade ansiktskrämerna och anpassat den till hela kroppen. Resultatet? En hudlotion som du kan använda även på kroppens mest känsliga ställen. Nya LDB. Ansiktets fuktsystem för hela kroppen. Lära Granneman, välkomna tillbaka ni där hemma också, ni kan sluta applådera. Nu ska vi ta in en av Sankt Petersburgs riktigt stora musiker.
Det är en violinist som hårdtränar på musikkonservatoriet och spås en världskarriär. Mina damer och herrar, Ilja Kaslov. Välkommen in. Jaha, jag kan säga det att Ilja har just fyllt 7 år. Sankt Petersburg vimlar av sån här underbarn. Ilja tränar 1 timme före skolan och 3 timmar varje eftermiddag och kväll. Hans föräldrar är båda violinister. Redan i 5-årsåldern så börjar en del barn sån här förberedande utbildning för att börja på konservatoriet. Men Ilja är rätt risig på svenska, så vi ska inte göra någon större intervju. Jag ska istället berätta en annan sak. Det var nämligen så att för en tid sedan så fick jag och flera av mina släktingar i Sverige ett brev. Det visade att vi hade en släkting här i Sankt Petersburg som hade vågat skriva nu när det politiska tövädret kom. Det var en farbror, 82 år gammal, som skrev. Han var översättare och nu patentreglerare på halvtid. Hans pension räckte inte, han fick jobba vidare. Hans familj, hans döttrar, är alltså mina 3 männningar, visar det sig. Det blir alltså kusiner eller någonting. Jag och min lillebror som är med på den här resan åkte hem till släktingarna. Det visade sig att pappa Alexander under en period varit förvisad i 22 år. Varsågod, rulla bandet. Jaha, just det. Här kommer vi. Skålar. De bor i en liten tvåa. Stor uppställning där. Och en del... Сейчас никто не любого. Промышленность останавливается. Vi var, vilken regering man hade haft så hade det sett ut ungefär så här som det ser ut nu. Produktionen stannar upp på... det är sånt läge att ingen kan göra nu. Вот цены повысят. Цены повысят, правда? Зачем им стараться больше производить, когда они могут повысить цену, и все будет в порядке. У них будет прибыли, какие хотят. А если они släpper priserna fria, varför ska de då öka produktionen? Конкуренции нет. Man kan tjäna pengar genom att höja priserna. За любую цену возьмут товар. За любую цену возьмут товар. Finns ingen konkurrens och marknaden är sån att man kör, varorna går åt vid vilket pris som helst. När bedömer de att ekonomin började stanna upp? Var det i med glasnost eller var det inte långt tidigare egentligen? Понятно. Den började på Brezhnev-tiden, men det var bara att vi inte märkte den. Но нам не говорили, но man talade inte om det. Знаете, я считаю, что изоляция от всего мира. Isolering från hela världen. Men det var ju inte nytt. Изоляция от всего мира. Но это не было новое явление.
Да, это смешно. Не понятно. Со времен Ленина. Видишь, там снимают. Давайте еще выпьем. Да. Да. Мы можете дрика мне. Агрегировать надо, так за то ванну принял. Det var så att hans mamma var skriven i Litauen, som då tillhörde Polen. Och eftersom han inte var skriven här då, så uteslöt man honom ur partiet som icke... 54 году... Вы был гражданин Советского Союза? Да, да, да. Han var alltså landsförvisad till Kazakstan och släpptes hem först 1950. Ссылка была пожизненная. Livstidslandsförvisning. Тут, к счастью, умер Сталин. В 56-м реабилитировали. 1956 så rehabiliterades han.